Då ska jag säga hej och varmt välkomna till vårt seminarium om arbetsmiljö i socialtjänsten. Det känns jättekul att få göra det här seminariet med Jessica Hoff som kom med sin uppsats för nu några månader sedan. Mm. Det är ju första gången du gör en föreläsning för någon om uppsatsen nu. Vi är glada att det är tillsammans med oss. För oss på Akademikerförbundet SSR och Svensk Chefsförening så känns det ju väldigt aktuellt helt enkelt. Och det har ju varit problematiskt i socialtjänsten under lång tid. Många socionomer som känner att man vill jobba på andra ställen än i socialtjänsten. Och chefer har ett jättetufft uppdrag att rekrytera. Och det har pågått under väldigt lång tid. Och det är spännande att se din uppsats, Jessica, där du belyser de här sakerna. Mm. Hur chefer, politiker och socialsekreterare själva och HR också ser på de här frågorna. Hur man skulle kunna vända det. Och jag vet att du också har handletts av en forskare som vi jobbar tillsammans med och tittar på ärendetyngder och vad ligger i arbetsbelastningen och stressen och så. Och jätteviktigt också med tanke på att det är ju bara också därför att om bara ett par månader så kommer den nya arbetsmiljöföreskriften och som väldigt väl knyter an till de delar som du har belyst i din uppsats också, Jessica. Och jag tänkte säga så här. Vi kommer att återkomma under våren med lite erbjudande runt om i landet med chefsförhandlare, luncher och en grupp chefer som kan tänka sig man vill träffas och diskutera de här sakerna med någon av våra chefsförhandlare. Och vi kommer också göra arbetsmiljöutbildningar under hösten sen. Så att vi hoppas att den webbsändning som vi gör nu med Jessicas föreläsning kommer att vara en liten del i det här. Fortsätta diskussionen och vända situationen och få redskap och få en bra kunskap och debatt om detta. Men vi ska också fylla på med andra delar. Som vi ser det så bygger ju kvaliteten på kunskap, kompetens, att det finns en kontinuitet. Alla de delar som du också har belyst i ditt, att det här hänger ihop också. Inte bara att arbetsmiljön är en liksom separat del. Utan att vi verkligen hänger samman med hur man jobbar med styrningen och hur det faktiskt påverkar situationen som vi har i socialtjänsten idag och hur man upplever sitt arbete. Och vi tänker så här att om en stund så avslutar vi sändningen och då kommer vi att ha lite paus med afternoon tea. Och sen så kommer Monica Johansson som är en av våra ombudsmän och tidigare också chefsförhandlare att prata om systematiskt arbetsmiljöarbete och en del exempel kring det. Och min kollega Camilla Sköld som är socialpolitisk chef hos oss kommer och ge sina bilder. Så har vi en gemensam diskussion. Själv heter jag Hanna Broberg och är chefstrateg. Jobbar med chefsföreningen. Men med det ska inte jag säga så jättemycket mer utan jag lämnar ordet till dig, Jessica. Varmt välkommen. Tack så jättemycket.